Anna Kinberg Batra, tre nya kommunalråd kräver din avgång. Vilket är ditt besked till dem? Jag tror inte någon moderat är nöjd med läget vi är nu. Men vägen ut ur det är ju inte att redan övertygade moderater bråkar med varandra. Utan det är ju att alla vi moderater visar varför vår politik är väldigt bra, hänger ihop och förtjänar bättre förtroende. Du sa samma sak för 4 månader sedan. Är de illojala, dina partikamrater? Ja, det jag tänker på, det är jag är vald för. Det är att leda oss hela vägen till att ge Sverige en ny regering. Det är Stefan Löfven som ska bytas ut. Det blir ju missnöje när det inte går tillräckligt bra, och det gör det inte än. Det är därför jag är stolt över att vi från och med idag presenterar hur politiken hänger ihop och politiken vi går till val på efter flera års arbete med att utveckla den. Under den perioden har det varit osäkert, men nu måste vi samla ihop oss och visa svenska folket att vi går framåt. 2 ministrar har avgått nu under sommaren. Många hoppades redan i våras på att era siffror skulle vända under sommaren. Varför har de inte gjort det? Jag tror inte man vänder det här på en vecka. Det är hårt arbete kvar hela vägen fram till 9 september nästa år. Men när vi samlas till stämma i oktober, då har vi alltså Sveriges bästa politik för både jobb, säkerhet och trygghet och lite till. Och nu är nästa uppgift för oss moderater att visa svenska folket hur det här hänger ihop och varför det förtjänar förtroende. Under dagen ska Länsförbundet i Stockholm, det moderata Länsförbundet i Stockholm, diskutera förtroendet för dig. Hur ser du på det? Jo, men det är klart det diskuteras. Vi är inte nöjda med det här läget någonstans i partiet, men mitt fokus är helt och hållet på att det är Stefan Löfven vi moderater ska byta ut, och vägen dit går ju genom att visa svenska folket hur politiken ser ut. Nu tycker jag vi ska lägga vår kraft på det. Men om Länsförbundet kommer fram till att du borde bytas ut, kan du då sitta kvar? Jag tänker inte avgå. Jag är vald för att leda oss hela vägen, och det betyder att efter valet ska Sverige få en ny moderatledd regering. Det tror jag de allra flesta moderatmedlemmar vill, och de allra flesta väljare faktiskt behöver höra mer om. Hur känns det att stå här och hålla en presskonferens och presentera ett stort nytt politiskt förslag som siktar just mot er stämma och få frågor om det egna förtroendet? Men det är inte så överraskande. Vi moderater är inte nöjda med läget. Det är inte jag heller. Men det är mitt jobb att visa hur vi jobbar framåt, och mitt fokus är helt och hållet på det. Och jag råkar ju veta att det politiska innehållet är väldigt, väldigt bra. Och jag hoppas att vi kan bli ännu fler moderater som också visar väljarna hur det hänger ihop och varför vi förtjänar bättre förtroende.